Till och med. Ja, då åker ner i starten på 4-0. Magnus Nilsson som flyger iväg. Vilken start! Nästan med möter Everton. Kommer Persson och Sandfolla. Vi har Kenneth Jonsson uppe på andra platsen, så jag. Robert Thompson. Robert Thompson tredje plats över Jörgen Hansson. Sen har vi Langqvist. Sen har vi Persson. Men vi har nummer 59, Magnus Nilsson i ledningen. Det hade vi. Hölton, Kenneth Jonsson. Hölton nummer 46, Jörgen Hansson. Robert Thompson, Christian Langqvist, Robert Persson. Håller lite avstånd, det var han med nu. Här är Kenneth. Sen har vi Jörgen. Sen har vi Landqvist. Sen har vi Persson. Sen har vi Thompson. Och vi försöker Landqvist att få här. Han börjar närma sig Robert Persson. Sen man försöker nacka. Tack. I nya ravinen. Det är nummer 59. Magnus Nilsson. Fina Thompson på ledningen. Sen har vi en liten ledsen folkvagn, nummer 54. Och där har vi Langqvist uppe i vallarna. Han är nere på banan igen. Och iväg. Men det är alltjämt 59. Magnus Nilsson i ledningen. Och vi känner Jonsson. Vi har Jörgen Hansson. Vi har Robert Persson. Nu får Jörgen passa sig. Vi ser att Kenneth uppe börjar knappa in på vagnarna. Ska det bli tajt de sista varven. Och så är Robert att det här på tredje platsen. Han är förbi Jörgen Olsson. Robert Persson upp på tredje plats. Och tar den nummer 59, Magnus Nilsson i ledningen. Här är 34, Kenneth Jonsson. Följt av 80, Robert Persson. 46, Jörgen Olsson. Nu. Vi har målslagen utanför 59, Magnus Nilsson. Grattis till första platsen. Andra platsen 34, Kenneth.